Selma och äggjakten. Av mig, Sara Lagerstrand. Vet du, Selma, idag är det påskafton. Då kanske påskharen kommer med påskägg, säger pappa. De har varit i lekparken och lekt. Pappa sätter Selma i vagnen. Påskägg nu, säger Selma. Nej, men snart kanske, om du har tur. Du får leta när vi kommer hem. Leta nu, säger Selma och försöker klättra ur vagnen. Sitt still, Selma. Pappa orkar inte med krångel nu. Hej, Selma, säger mamma när de kommer hem. Selma svarar inte. Hon ser sur ut. Mamma lyfter upp henne i famnen. Jag berättade precis för Selma att hon kanske får besöka påskharen idag, säger pappa. Tror du påskharen har varit här? Frågar mamma. Påskägg, säger Selma. Vi får väl se om han har vågat sig hit. Du är så busig. Kom, Selma, säger pappa. Och tar Selma i handen. De går runt i lägenheten tillsammans och letar. I köket hittar de inget. Och inte i vardagsrummet. Tänk om mamma har ätit upp det, säger pappa. Mamma inte ätit upp, säger Selma bestämt. Och går till sitt rum. Hon klättrar upp i sin säng. Det krasar till när hon lägger sig ner. Aj, säger Selma. Under henne ligger ett påskägg. Titta, påskägg, säger hon och öppnar ägget. Det är fullt med godis. Hon tar ägget och går till köket och visar mamma. Påskharen här, säger hon. Vad snällt att han tittade förbi, säger mamma. Och duktigt att du hittade det.